Men du vet vad du borde göra nu? Hjälpa Jalen så att han får leka med grönsakerna. Inte ta allt från honom, Ivy. Vad ska han få leka med då? Blöjor. Ska han få leka med en blöja? Ivy, du får inte bli rädd. Mamma sätter på sig en liten mask här nu. Vad gör du? Vad gör du, älskling? Det var bara, vet du, mamma vill testa hur det ser ut. Ser roligt ut? Oj. Oj. Titt. Titt. Den här ska ge mammas ansikte lite fukt, hörni. Vilket mamma behöver just nu. Oh lord. Jag ska berätta allting om de här ansiktsbehandlingarna i Sydkorea. Vad har du där? En klubba? En låtsasklubba. Va? Den får. Såg du att han stod upp, Ivy? Såg du? Titta, Jalen! Tutu! Tutu! Du får inne. Va? Titta bort. Ser jag läskig ut? Du är nej, Jalen! Den satt precis på plats. Ser jag läskig ut i den här? Ja. Ska bara ha den på en liten stund. Oj, vad den här var blöt, hörni. Men den här ska tydligen ge maximal återfuktning enligt alla koreaner. Den är liksom otroligt. Som vanligt täcker de inte min panna, för jag har ju en firehead. Men nu kör vi. Du kan stänga den. Toppen, vad har du i väskan då? Det är Ja, här kommer Jalen. det är Ja, det är Jalen. Du väntar lite, ja, det ska stekas först, eller? Ja, toppen. Så. Och jag kanske vill ha, kan man få lite ost på ägget också? Oj, vad gott. Vad gott det där kommer bli. Kommer jag få allt det där på en macka sen? Oj, vad gott. Ja. Jag är hungrig, mamma. Jag är hungrig. Jag vill ha mat. Det är den tur. Åh, får jag kaka, mamma? Får jag kaka? Inte en kaka. Nej, inte äta kaka till frukost, eller hur? Du får säga det till henne. Oj. Vatten. Du hämtar hela badkaret till vattnet. Ja, smart. Titta, nu får du vatten. Åh, jag är så törstig. Inget mer vatten. Inget mer? Men jag är mer törstig. Jag vill ha mer vatten. Du får inget mer vatten. Va? Får den inget mer vatten, Ivy? Varför får den inget mer vatten? Mjölk. Ja, mjölk. Ja, okej. Som att vi någonsin har sagt till henne. Bara, nej, du får inget mer vatten nu. Då är jag lite mjölk. Ja, lite mjölk. Åh, vad gott det var. Lite törstig. Ja, lite törstig. Oj, nej men oj. Oj. Det var en bestämd liten mamma det här. Vatten. Ja, får vi mer vatten? Går jag. Ja, hon har nästan en bikini på sig, får man säga. Var tidigt ute den här mamman. Så, ska vi sätta henne där? Ja, ska mamma sitta där? En vacker dag, nu börjar läsningen. En vacker dag i solen. Det var bara jag kvar här. Ja. Välkommen till en ny jävla blå. Nu blir det kaffe för hela slanten. Kasta den på pappa, Ivy. Kasta den på pappa. Det är kuddkrig. Oj. Oj, får mamma kuddkriget? Åh, bo. Va? Va? Hallå där. Nu får vi gå på pappa igen, Ivy. Vi får gå på pappa. Nej, men gud, får jag björnen också på mig? Nej, men gud. Ja, toppen. Ja, nappen är borta just nu. Men den har väl välling, den skriker. Mamma, välling. Kom. Ja, jag kom.
Vi leker här borta, yay. Kom, det blir kul, yay. Jan, jag blev otroligt sugen på lillebrors. Oj. Klockan är dock bara 8:35. Jag vet inte om det är öppet än. Det står faktiskt att de öppnar 08 på söndagar. Eller alla dagar. Jag vill ha de här goda frallorna. Deras goda olivbröd med ost och oliver. Och sen bullar. Din mamma och pappa kommer ju. Ja, vi ska även till min bror. Ja. Ring mig när du är där, älskling. Eller ta bild vad det finns. Okej. Jag är så sugen. Alltså så sugen. Och sen ska vi sätta oss ner och prata om allt det här. Jag lovar er. Men jag vill först bara äta lite frukost. Alltså, tjo! Det blev jag som var tvungen att gå. Såklart. Men som ni såg lappen precis innan. Vi missar alltid gårdssändning. Alltså varenda år. Som jag saknar min baby här alltså. Alltså att få köra bil är fan dunder. Sen precis när jag skulle gå då sa Ivy att hon hade bajsat. Då blev det så här. Nej, jag går. Jag springer, förstår ni? Jag vill faktiskt också till alla er rekommendera att åka till Sydkorea. Alltså bomb. Speciellt Seoul där vi var. Alltså det var faktiskt helt otroligt. Maten, köttet. Vad dunder den var. Alltså, kan någon förklara varför det finns en sån jävla tillfredsställande känsla när man fick parkera, du vet? När det är tajt mellan två bilarna. Du har bilen, folk står och tittar. Så här, Ben måste ratta den här. Du måste ratta den på första. Börjar du åka in, ut, ick. Så nu börjar ni ratta där den ordentligt. Det blir så här, Det är bara en sån grej. Och jag vet inte om det är en killgrej. Att alla män känner så här, men det är just fickparkering. Man måste kunna fickparkera. Tänk om du är ute på dejt. Du tar bilen, du plockar upp henne, dejten går bra, lalala, ni ska hem. Sen plötsligt, det finns bara en parkeringsställe mellan två bilar. Och du säger till mig, du måste säga till henne, kan du ställa dig ut och säga till mig om jag nuddar bilarna för du kan inte ratta den? Eller? Jag kanske har fel alltså. Kanske har helt fel, men that's what I think though. Så nu är vi precis framme på lillebror. Ska ringa Klara och kolla vad det var hon ville ha. Det spelar ingen roll hur tidigt man än åker. Det är alltid värsta kön. Klockan är liksom 9. Ja, det är bara sätta sig och göra sig bekväm här. Tre croissanter. Och sen hur många bullar tog vi då? 5. Och så var det 4 bullar. 4 bullar och 1 olivbröd. Perfekt. Då blir det 4 Tusen tack. Ni får ursäkta om det blev rörigt nu när jag tog över kameran. Men Benjamin är inte van vid det här. Förstår ni? Eloge till Klara som lyckas filma så jävla bra vloggar. Jag blir så här, hur fan gör du det? För att man tror det är lätt att bara ställa upp kameran, men det är så mycket saker att tänka på. Men min kvinna, hon är häst. Förstår ni? Hon är där bara. Hon är där på alla sätt och vis. Så nu ska vi upp, hon ska få lite frukost, barnen ska få lite frulle, säga hej till mina päron och bara ta det lugnt. Så nu är Dara och Edinson här och nu ska jag bara smörja in mig innan vi ska äta lite god frukost. Nu är det så himla viktigt med fukt och snälla produkter. Så man vill verkligen bara ha produkter som ger otroligt mycket fukt och är snälla mot huden. Inga syror, inga retinol, inget sånt. Så, och just nu suger ju min hud in all fukt den kan få.
Alltså tänk er själva när man har gjort alla de här laserbehandlingarna. Huden är ju så yttorr, eller den är ju liksom torr inifrån men också extremt liksom yttorr. Så bara snälla produkter hela tiden. Jag har ju höjt den här serien innan, måste bara säga igen att den här serien är så jävla bra på att återfukta. Alltså den har varit en lifesaver nu när min hud ska återhämta sig efter de här laserbehandlingarna. För att den ger så mycket återfuktning på en ny nivå, faktiskt på riktigt. Så det är ett tips. Så jobba in det här serumet, vet du vad, jag kommer ta med ännu mer. Nej men alltså, det är otroligt. Jag måste skriva ut att det är reklam för att vi jobbar ihop, men det här är verkligen ingen betald utan bara genuint att jag älskar de här produkterna som verkligen har gjort alltså, den här läkningsprocessen så mycket bättre och snabbare. Så pannan är fine. Här uppe gick de liksom inte på så mycket utan det är framförallt kinderna och det är där jag också även har svullnat upp. Men liksom huden känns som sandpapper just nu så att all fukt behöver liksom trängas ner. Och så försöker jag verkligen jobba in de här produkterna ordentligt. Så. Alltså det är ju lite oroväckande att jag om 2 dagar ska ha en plåtning för Girls of Stockholm. Så när ni ser de här bilderna på busshållplatsen, bear with me. Om jag ser svullen ut eller om jag bara ser ut som ett sandpapper, bear with me. Och då tänker säkert folk så här, men vad tänkte du, varför gjorde du den här behandlingen innan? Ja, för att de sa liksom att det skulle hinna gå ner för det första. Och för det andra kände jag så här, jag är i soul för en gångs skull. Jag måste få ta tag i mina pigmenteringar för när jag vet att de är så jävla grymma på det här. Så ja, jag får bita i det sura äpplet nu. Så, och sen som sagt så lägger jag den här krämen. För den har också varit otroligt bra på återfuktning. Även om inte ni har gjort laserbehandlingar så vill jag säga så här, tips på bra produkter just bara för att de här produkterna verkligen återfuktar på djupet. Det är det jag älskar med de här. Så till exempel nu när vi börjar komma in i höst och vinter, det är kallt ute, huden blir lite torr. Alltså införskaffa ju produkter som på riktigt återfuktar och som är snälla mot huden. Om ni har till exempel en känslig hud eller som sagt om ni bara är torra. Så, nu ska jag äta lite frukost med mina svärföräldrar. Så. Och som sagt, välkommen till en ny vlogg. Det är söndag och idag är det verkligen familj i fokus. Både vår familj, Johns familj och min familj. Hej då Dora! Hej då! Ja, det var en snabb visit idag av Dora och Edison. De ska vidare till kyrkan. Ja, de ska till kyrkan och vi ska som sagt äta lite frukost. Vad har du köpt nu då? Och jävlar, det här olivbrödet är otroligt. En macka till dig. En macka, någon bulle tack. Ja, bullar. Ja, toppen. Toppen. Och nu, alltså bara som sagt med hjälp av de här produkterna så känns redan mitt ansikte så mycket bättre. Så det tackar vi för. Hej! Hej min älskling! Hej min älskling! Vill du säga något? Vad sa du? Jag älskar dig! Va? Det är det finaste du kan säga till mamma. Älskar dig! Och jag älskar dig! Nu blir det kaffe. Kolla jag! Ivy drar upp sina byxor ända upp till armhålan. Nej men, oj! Vart ska du? Vart ska du? John hon går och väcker Jalen. Men jag ska göra frukost. Ja men vad bra. Ja, hon var inne och försökte väcka honom vill jag bara säga. Så nu har jag satt på lite skön sån här musik. Jag har faktiskt en lista som jag brukar lyssna på. Det är den här listan. Soundbath heter listan på Spotify. Och då kommer såna här låtar. Alltså typ som klangljud, lite så här spa bara. Det är otroligt skönt att börja morgonen så. Alltså ser ni perfektionen? Ivy, nu ska vi åka. Nu ska vi åka till morbror Ivy. Hämta Mimmi-skorna. Nej, men du kan inte ha sandaler nu. Men vet du? Du får ta med dig de här om du vill. Och ha inomhus. De här. Nej. Vill du inte ha dem? Okej. Hämta Mimmi-skorna då. Jag vill ha dem. Ja, exakt.
Du vill ha dem? Haha, nu åker vi. Vi skyndar oss nu. Vi måste skynda oss. Hämta Mimmi-skorna. Hämta Mimmi-skorna. Här. Tror du inte de här är för... Jag tror att de här är för små för dig, Ivy. Jag tror att de andra är bättre. De är större. Ska jag hämta de andra? Jag tror att de här tror jag du kommer få ont av. Testa igen. Är inte de för små? Jo, jag tror det, Ivy. Jo, de här är ju för små. Hämta de andra, Mimmi. Toppen. Där. Var är öronmuffarna? Stanna i la cocina. Är de det? Här. Toppen. Finally är familjen på väg. Så. Det ser ut som jag. Jag väntar dig, mamma. Ska vi öppna flaskan? När vi kommer ut därifrån, det är lite trångt här. Som du känner kanske. Känner du av att det är lite trångt? Så. Akta dörren nu. Nu åker den upp. Så. Theodor. Ser jag ut så när jag är svullen nu? Albin och gänget. Ser han med alla plåster i ansiktet? Kolla, ser du fläcken? Ja, för du börjar fjälla nu. Alltså när jag var som mest svullen så sa John att han bara, har du sett Albin och gänget? Jag bara, nej det har jag inte. Han bara, du ser ut som Theodor. Jag bara, det låter ju inte alls bra. Jesus cicla, pero sala dejamos ahorita. Men gud, jag är fortfarande här. Här är jag svullen, jag kan liksom inte skratta riktigt. Vamos en carro. Så, Jag vill inte, Kajo. vill du inte åka bil? Con el papá se sentar adelante. Vi ska ju till morbror och träffa Ian och Caspian och Nobel. Kom nu. Ivy, får jag fråga dig en grej? Vad tror du humlans bebis? Kommer det bli en pojke eller flicka? Vad är det för bebis som ligger i humlans mage, tror du? Macka. En macka? Har hon ätit för många mackor? Okej. Toppen. Det ser ljust ut, humlan. Det ser ljust ut. Ja, vi pratade precis med humlan nämligen. Humlan är alltså nu i vecka 38, så hon föder ju snart. Ska vi öppna den nu? Vänta då. Så. Och så försiktigt dricka nu då. Så du inte blir blöt. Så nu börjar vi i alla fall närma oss bilen och börjar närma oss att komma iväg. Ja, kolla alltså, han bara... Det är verkligen någonting. Det är verkligen någonting det här med att man ska ta sig ut som en barnfamilj. Alltså det tar sån jävla tid. Men det är lugnt. Kolla på oss. Positivt. Vi är snart ute. Så nu är vi snart framme och vi är alltså på väg till Farstad till min bror. Och där ska vi alltså träffa upp min pappa, Ian, hans mamma Nobel och Caspian och äta lite pizza och bara hänga några timmar. Hej hej! Jag skulle vilja beställa lite pizza och ta med. Hej. Hej! En Vesuvio. En Vesuvio. En capricciosa. En kebabpizza. Och det ska tydligen vara pommes på den också. På kebabpizza. På kebabpizzan. Och sen en Hawaii. Och sen kan jag ta typ, har du en barnpizza? Vi fungi? kan göra lite mindre. Ja, en fungi. En fungibar. Ja, det blir jättebra. Och sen kebabsås och läsk. Och sen en quattro stagioni pizza också. Och vi ska ta med. Och sen läsk också. Så nu är vi hemma från brorsan. Vi åt pizza och hängde. Och nu börjar klockan bli så mycket som 4:30. Vi har hämtat upp humlan, så hon är i Ivys rum nu och leker. Och jag tänkte börja lite med maten. Och det blir lax idag. Nu sätter vi på ugnen här. Och så gör vi laxen. Jag ska göra den asiatiska laxen som jag brukar göra. Alltså hela familjen älskar den.
Så jag tänker att det gör vi nu. Nu ska humlan och jag ha myskväll. Alltså ser ni hur gravid humlan är nu? Alltså det här är... Nej men alltså jag längtar så mycket. Vilken vecka är det nu? 38? 37? 37. Åh jävlar. 38 på torsdag. Alltså... Nej gud. Humlan, kan du förstå att vi typ satt så här förra året och jag satt med den här vagnen. Nu Då är satt du så? Ja, för Ja. då skulle du föda Jalen i december. I och för sig, det var ganska långt kvar innan jag fick den här magen då. Men Eller ändå. en månad. En månad typ. Ja, För vad hade du BF med han? 18 december. Och han kom 16. Ja, vi har 5 november. Förstår du att det är snart? Alltså det känns ju, men jag förstår inte. Oh my god. Nu ska vi äta bullar, dricka te. Det var länge sedan vi gjorde det här. Nej, det var så länge sedan. Och jag har precis lagt lite Tannerol, vilket kan vara farligt nu när jag är väldigt torr och ojämn i ansiktet. Nu ska vi som sagt mysa och catcha upp lite här. Så att vi hörs imorgon sen. Hej då! Okej, 3 dagar senare och jag har fortfarande inte avslutat den här vloggen kände jag. Och jag vet att jag skulle prata om min hud, men jag känner typ att så här, innan den är 100% liksom mer och mer återställd så tänker jag att jag avvaktar med det. Så att inte jag liksom promotar någonting som sen inte blir bra. Men det börjar bli riktigt bra om jag får säga det. För nu är det redan 3 dagar senare. Svullnaden har i princip försvunnit. Alla pigmenteringar här har i princip försvunnit. Jag väntar på att den här ska försvinna. Den har också blivit mörkare så jag hoppas att den också kommer gå bort. För det är verkligen också en så här solfläck som jag har fått för typ så här 2 år sedan. Men jag tänker att jag kommer prata om det i nästa vlogg. Så förlåt att jag har tjatat om att säga jag ska snart prata om huden. Jag ska prata om huden. Men jag tänkte i alla fall laga lite middag för att Ivy kommer snart hem. Och jag gillar ju som ni vet att liksom vara klar med middagen när jag hämtar Ivy på förskolan. Jalen ligger nu och sover. Han har spillt ner banan på hela mig här. Så jag har precis lagt ner honom för en liksom sista nap för idag. Och sen nu då tänkte jag förbereda lite middag till familjen. Och idag tänkte jag blev faktiskt inspirerad av min kära vän Josse. För hon gjorde på TikTok ett recept med kyckling i ugn i så här lergryta. Och sen bara stoppa in den i ugnen och så tillagar den sig själv. Jag har typ inte gjort det. Jag vet att vi alltid gjorde det när jag var liten. Så därför blev jag så här bara, åh fy fan det var ju så gott. Men jag är lite osäker på exakt hur man gör det här om jag ska vara ärlig. Men jag tänker på att vi bara slänger ihop någonting. Och så får det bli vad det blir helt enkelt. Och det jag tänkte att vi skulle ha är kyckling. Jag köper kyckling bröstfilé till mig. Och sen köpte jag kycklingklubbor till John och barnen. John älskar det så det får bli det. Och sen champinjoner, zucchini, potatis och lök tänkte jag skulle vara gott att slänga ner. Och sen tänker jag bara in med massa soja, buljong, kryddor, olja, kanske en liten skvätt grädde eller något också. Och sen in i ugnen så får den tillaga sig. Men som sagt jag har inte gjort det här sen... Eller jag har inte ens ätit det sen jag var liten. Och jag har aldrig lagat det. Så att vi får testa och se helt enkelt. Men vi sätter igång. Alltså är det någonting jag ska införskaffa mig i nästa lägenhet så är det ett större kök med mer liksom jobbyta. Och sen bra knivar. Det behöver inte vara till nästa lägenhet. Men generellt, jag måste gå och köpa nya knivar, nya stekpannor. Det känner jag att vi behöver. För att jag är så trött på att skära med dåliga knivar. Jag har 2 knivar som jag tycker är riktigt bra. Alltså det är bara 2 från Ikea. Men de är liksom väldigt bra. Så de är så här tillfredsställande att laga mat med. Men de här dåliga knivarna, jag blir arg varje gång. För de går inte ens igenom en lökbit liksom. Ja, ni fattar. Vet ni vad, jag gör potatis i en separat bredvid. Så kan man ha lite klipppotatis till. Det blir gott. Vet ni vad, för en gång skulle ska jag fan använda ChatGPT. Vänta. Hur gör man en kyckling i ugn med soja och gräddbas? Här kommer ett enkelt och gott recept på kyckling i ugn med soja och gräddbas. Kycklingfiléer, matmärksgrädde, japansk soja, vitlöksklyftor, matgrädde, honung, jaha, dijon, senap. Sätt ugnen på 200 grader. Bryn kycklingen snabbt i stekpannan på båda sidor. Ja, det blir väl en liten annan. Nej, men nu köper vi på det vi har tänkt. Vi skiter i grädden då. Vi kör mer som en sojabaserad sås. Det blir bra.
En sån tog åt många redan. Så där, nu har vi lagt på soja, buljong och sen den här. Och sen, just det, vi får inte glömma alla kryddor. Jag tänker dragon, timjan, vitlökspuller, rosmarin. Vi tar in allt. Så, nu är vi hemma. Jag glömde faktiskt kameran för jag skulle filma när vi gick till lekparken och hämta upp Ivy. Men nu är vi hemma från det och nu ska vi äta. Alltså kycklingen är verkligen så här perfekt krispig. Och här är ju alltså såsen. Och såsen var ju bara, jag la ju alltså bara allting i vatten, soja, olja, massa buljong, alla kryddor man kan tänka sig, massa vitlök och sen grönsakerna och sen kycklingen. Och sen var det inne i ugnen ungefär 2 timmar nästan. Men det är ju just det, när det är kycklingben så behöver de ju lite längre. Jag tror dock det här kanske var inne lite för länge om jag ska vara helt ärlig. Nej, tror det var bra. Du kycklinglåt. Det var bra faktiskt. Så ett tips. Nu får vi bara se så att Ivy också accepterar maten. Men det hoppas jag. Nu ska jag duka. Vad ger du det? Jättemat. En 8. En Det 8 hade av varit 10. en 9 om du inte hade haft så mycket sås i min mat. Aha, du gillar inte så mycket sås. Jag gillar lite. Förstår du? Jag gillar inte maten. Nej, jag gillar ju när det badar. Men var smaken god? Och vi tog även den här till. Det var faktiskt väldigt gott. Den här crème fraîche och franska örter. Det var faktiskt väldigt, väldigt gott. Så nu ska vi fortsätta äta. Det här var faktiskt riktigt gott. Men snåla verkligen inte med soja och buljong och alla kryddor. För att på något konstigt sätt så försvinner alla de här smakerna. Och det blir, även fast jag hällde typ på en hel sojaburk så blev det här så gott. Så nu sover barnen. Maten är undanplockad. Men jag måste säga så här. Det här var så jävla gott. Alltså ni måste laga det här. Det jag gjorde var bara att lägga allt i en ugnsform. Alltså skära grönsaker. Ta de grönsakerna ni vill. Jag tog alltså zucchini, svamp, lök, massa vitlök. Var det något mer? Jag tror inte det. Och sen kycklingklubbor och sen några kycklingbröst till mig. Och sen bara vatten, så mycket som ni egentligen vill ha sås. Jättemycket soja, så bara häll. Och sen massa kycklingfond. Massa den där kryddan, typ som grönsåsbuljongkrydda typ. Rosmarin, timjan, vitlökspulver, dragon, vitlökspulver. Ja, det var typ det. Men alltså jag tror att jag använde en hel sån här använde jag. För nu är det halva kvar i den här. Och den här var full. Och så gjorde jag slut på den andra. Så det var nog en hel totalt som jag la. Och sen lite peppar. Men inget extra salt. För det är så mycket salt i buljong och allting. Men jag kände först, jag bara, gud hur salt kommer det här bli när det är så mycket soja och buljong. Men jag kan säga att det var så gott. Alltså och kycklingen. Låt liksom kycklingen vara lite ovanför vattnet. Så att det får den här krispiga ytan. Först la jag på ett folie. Och så hade den det där i kanske en timme. Och sen körde jag utan folie i en timme. Så att den skulle få den här krispiga liksom skinnet. Alltså ytan på kycklingen. Det var svingott. Någonting som jag tror också är jättegott i. Det är att lägga i skivad potatis i. Jättegott. Jag håller på och packar matlåda inför Ivy. För Ivy har utedagar på torsdagar. Så då packar jag alltid hennes matlåda. Alltså jag lägger inte i någon mat. Men de vill att de ska ha med sig en låda. Och sen lägger de i maten till förskolan då. Och så är de ute hela dagen. Och imorgon skulle de till Tekniska museet tror jag. Och då tältar de ute, äter mat ute. Älskar det. Och de gör även det på vintern. Så det är så mysigt. Så den måste man alltid packa på onsdagskvällen. Nej vänta nu, vad är det för dag idag? Jo, onsdag kväll. Exakt. För på torsdag är det alltså utedagar. Så det är det jag gör nu. Och sen ska jag fylla på hennes vattenflaska. Så där är lådan med en liten gaffel i. Toppen. Nu ska vi bara fylla vattenflaskan. Så. Och där. Toppen. Då lägger vi ner det i ryggsäcken. Så där. Nu tänkte jag hoppa in i duschen och ta en liten dusch. John köpte en deo från det här märket. Måste säga att jag gillar det. Åh gud. Jag gillar den så mycket. För jag älskar förpackningen. Den är så liten och nätt. Han typ heter den. Jag har även köpt typ så här handsprit och sånt från det varumärket. Och de doftar otroliga. Eller de doftar otroligt. Älskar. Serum igen.
måste fukta mitt ansikte ordentligt. Men som sagt, det är så mycket bättre nu. Så jag tror att i nästa vlogg tror jag verkligen kan visa lite mer vad vi har gjort. Och ja, vilka behandlingar och vilka laserbehandlingar vi gjorde och allting. Alltså var det någonting som koreanerna var så noga med. De sa till och med till mig, de bara, du får inte smörja in ansiktet så här utan allt ska klappas in. Och ärligt talat, när man gör det så känns det verkligen som att produkten går in mer i huden. Så de har nog en poäng. Alltså, och jag kan verkligen säga det att när man kom till Seoul, alltså jag var chockad över att alla, alltså 98% hade glass skin. Alltså det var verkligen glass fucking skin. Det var inga pigmenteringar där inte. Det var inga rynkor där inte. Utan det var glass skin på riktigt. Alltså doften av den här oljan är otrolig faktiskt. Så nu är jag också så moisturized. Mitt hår är också så återfuktat med massa härliga produkter. Jag älskar att lägga till sista så här ett läppbalsam så att även läpparna har så här balsaminpackning typ. Nu är jag redo för sängen och med det här sagt säger jag faktiskt tack och hej. Hoppas ni har tyckt om den här vloggen trots att den har kanske blivit lite hoppig och rörig. Men nästa vecka så hörs vi mer. Jag ska prata bröllopsplaner, jag ska prata huden, jag ska berätta allting. Så don't you worry, så stay tuned. Det där jag hatar att säga. Men vi hörs snart. Hej då!